Nu har vi lagt äggen i kläckaren. Jag och min son Henry har gjort det alldeles precis. Och de äggen som vi ska kläcka ser ni här i kläckaren. De chokladbruna är svart kopparmaran. Och de som är lite, vad ska vi säga, blå, mintgröna, mintblå. Det är cream leg bar. Så de här nu ska ligga här i 21 dagar. Kan vi vänta så länge, Henry? Nej. Nej, det är svårt, va? Men vi måste. Eller hur? Så de ska få ligga här. Så vi har ställt in det på 21 dagar. Och så har vi fyllt på med vatten. Så att det är vatten i den där mitten. Behållaren där. Så att det blir rätt luftfuktighet i kläckaren. För äggen vill ha det lite fuktigt, vet du. Och sen så har vi ställt in rätt temperatur. Och rätt snurrfunktion. För äggen ska... Den här plattan vandrar sakta runt här. Och det kommer göra att äggen roterar. Så att de... Mamma, jag pussar på din tröja. Ja, tack. Vad fint. Fast jag har lite mjölk på. Just det. Så här kan man se... Den håller på att värma upp här nu, så den ska upp till, vad var det, 37,5. Ja, 37,5 tror jag vi valde. Nej, 6. Ja. Så det här blir jättespännande. Så att den här snurrfunktionen som vi har ställt in här, den kommer att sluta när 2 dagar innan de ska kläckas. Då kommer de sluta snurra äggen. Och det är... Det stod i instruktionerna helt enkelt. Och sen 2 dagar innan de ska kläckas, då byter man ut den här plattan här under. Då byter man ut den mot som en kartongplatta. Så att de kan kläckas på den. Så det blir jättespännande. Så nu måste vi ha tålamod, eller hur, Henry? Tålamod och vänta tills äggen kläcks. Byggdag 3. Och idag bygger jag den lilla liksom lådan som ska sitta på utsidan av hönshuset. Och där i den lådan så ska jag ha hönsens reden där de lägger äggen. Och också deras matstation och deras vattenstation. Och jag bygger liksom en låda på utsidan av väggen för att få mer golvyta inne i hönshuset. Och jag kommer ha ett, jag kan visa här. Här ser ni liksom reglarna. Så det är 1, 2, 3 reglar här. Och här är själva golvet på lådan. Som ska sitta på utsidan då, på väggen. Och här kommer det vara ett lock så jag kan öppna och hämta äggen. Så att jag inte behöver gå in i hönshuset för att hämta äggen. Och den här lådan kommer ju att vara åtkomlig från liksom, utanför hönsgården också. Så jag kommer inte ens behöva gå in i hönsgården och skita ner skor och så. Utan jag kommer bara kunna lyfta på locket och hämta ägg. Eller fylla på mat och vatten. Så ja, det här kändes väldigt smart. Så vi får se. Och sen ska det ju isoleras här också. De här reglarna som jag har satt här är, de är 45 gånger 45, alltså 4,5 cm gånger 4,5 cm. Så att i botten här kommer det att vara, 7,5 cm isolering. Och här på utsidan så kommer det att vara 4,5 cm isolering. Ja, så här ser det ut i byggverkstaden. Och det går sakta men säkert framåt. Jag tror jag kommer bli klar i alla fall innan det är dags för hönsen att flytta ut. Så det är fantastiskt. Idag la vi äggen i kläckaren. Så nu är det 21 dagar kvar tills de kläcks. Förhoppningsvis kläcks alla. Hoppas att alla är befruktade. Så det får vi se. Okej, hörni. Slutet nu. Nu är det slutet.
Jag börjar bli trött. Slutet på dag 4. Nej, 3. Ja, oh, herregud. ja. Snart slut på byggdag 3. Så ska det vara. Och jag har kommit ganska långt idag. Vilket jag inte trodde att jag skulle. Men jag bara körde på. Jag vet inte om allt blev rätt. Men ja, det får vi väl se. Så nu ska jag visa er. Så här ser det ut nu. Och det här är ju liksom den sidan där det ska sitta de här redarna, den här lådan där jag ska plocka ägg. Och jag har liksom skruvat fast den här väggen med reglarna i själva botten. Bara för att se att allting ser bra ut. Och så har jag inte skruvat fast den här lådan. Men det kommer ju se ut så här liksom. Nu är det lite tydligare att man kan se hur det kommer se ut. Så det kommer vara ett lock här uppe på. Alltså här, som man kan lyfta. Där uppe. Och inuti den här lådan så kommer det vara reden. Eller ett gemensamhetsrede som det kallas. Alltså att man har ett lite större rede där alla hönor lägger sina ägg. För de gillar ändå att lägga ägg tillsammans allihopa, liksom på samma ställe. Så jag tänkte att det är lika bra att ha ett gemensamhetsrede. Och så ska också, jag tänkte att vatten och mat ska vara här i också. Så ja, de ska fästa i där sen. När vi ska bygga upp allting på plats liksom. Och här är då själva väggen. Kan man se. Och här kommer det vara ett fönster. Här. Och här kommer det sitta en ventilationsgaller. Här kommer det vara ventilation så att de får mycket luft. Det är viktigt i ett hönshus. Mycket ventilation. Här är ett till fönster. Och resten ska isoleras. Ja. Så hörni, det var det. Det går sakta men säkert framåt. Och nu kommer jag nästan behöva flytta ut min arbetsplats ut hit. Ni ser utanför fönstret här. Där ska ju då själva hönshuset stå. Så nu måste jag snart flytta ut hela grunden för att fortsätta bygga där. Och där ligger taket, takplåtarna ser ni också, på gräsmattan. Ja. Jag trodde att det skulle vara slutet på byggdag 3 förut. För det sa jag ju faktiskt på videon. Men jag fick någon så här galet ryck nu på kvällen. Att jag ville se hönshuset, hur det ska se ut. Så jag gick ut hit i garaget för att bygga ihop hela hönshuset. Och jag kommer ju få ta ner allt det här sen. För att vi kan inte flytta det här ur garaget. Det blir alldeles för tungt. Men nu sitter jag i hönshuset. Kolla! Hej! Wow! Så coolt! Så här kommer det då vara fönster. Man kan titta ut. Och här kommer det ju vara den här ventilationen som jag sa förut. Och här bakom mig, här ska vi se om vi kan visa. Här kommer ju hönsluckan att vara. Så här går de ut och in. Coolt! Och där kommer det vara en stor lucka som jag kan öppna när jag ska städa i hönshuset. Det var det. Jag ville bara visa hur coolt... Det är lite vint och snett och sådär på sina ställen, men jag tänker att det är ju mitt första bygge. Det kan inte vara perfekt från början. Ingen kan ju göra perfekt. Ja, jag tror jag låter det stå kvar så här en liten stund. Så får jag liksom njuta av det här, i alla fall ikväll. Och så får jag ta ner det imorgon bitti. Eller så preppar jag taket här inne. Alltså preppar liksom själva taket. Reglarna innan, för då kanske man får upp taket fortare, för nu ska det bli lite ostadigt väder med lite regn och sådär, och då vill man ju gärna kunna få allting på plats när det väl är uppehåll, och man vet ju aldrig hur mycket tid jag får över med 2 barn och mycket annat att göra, så att
Ja, men jag tror det här kan bli riktigt bra faktiskt. Så nöjd. Nu är det slut på byggdag 3. Nu checkar jag ut. Välkommen till byggdag 4. Idag har... Det känns som att ingenting har gått min väg. Det är ett moment som jag inte får riktigt grepp om. Det är de plankor som sitter här uppe. Alltså långsidans liksom högsta reglar. Nu har jag skruvat bort dem. De satt här igår när jag skruvade ihop allting. Nu har jag skruvat loss dem och problemet är att när jag sätter en regel här uppe, då sticker det ut en liten bit här. Alltså från det här hållet kan man se. Den sticker ut lite här. Så ungefär. Det ska den inte göra, så jag måste liksom kapa den så att det blir rakt här. Så att den liksom går jäms med här. Då måste jag göra det med en cirkelsåg. Och jag får inte till det. Jag har provat på så här testplankor. Och det blir ett krokigt och vint och snett och allting. Jag tror inte jag har riktigt rätt verktyg. Så. Jag tänkte åka till ett byggvaruhus imorgon och be dem kapa hela den, vad är det, 2 meter och 30 någonting centimeter. Att de kan bara zitt, göra det åt mig. Jag betalar jättegärna för det. Ja, det här är liksom första riktiga motgången som jag känner. Att jag blir så här, åh vad störigt att det inte går. Jag kommer liksom inte vidare. Ja, så byggdag 4 har liksom varit lite av en svacka. Men sådana ska man ju ha också, har jag hört. Så jag ska hålla på och bygga här nu en liten stund till. Jag tänkte börja kapa ut... plywooden som ska sitta på insidan, alltså som ska vara insidesväggarna här, de som ska sitta här på insidan, tänkte jag börja kapa till nu. Får vi se om det går eller om allt vad ska skita sig idag. Jo, sen försökte jag kapa till fönstren också som ska sitta här. Ska visa, fönstren ska ju sitta här i de här, mellan de här reglarna. Och jag har köpt en plexiglasskiva som är 75 cm gånger 60 cm. Och då måste jag kapa den i tu för att den här ska vara då 35 gånger 60. Det här fönstret ska vara 35 gånger 60. Och de sa på byggvaruhuset där jag köpte... ja, men du kan kapa dem med ett tunt blad... och en metall på metallsåg. Och jag tänkte så här, hur svårt kan det vara? Det visade sig vara ganska så svårt. Så det slutade ju med att jag knäckte den där skivan. Så nu behövde jag köpa en ny. Så det gjorde jag idag. Så idag har jag lånat av några vänner en sticksåg. Som jag ska såga. Jag ska såga den här plexiglasrutan tänkte jag. Ja, och jag har också då en tunn metallsågblad som jag ska sätta på den där sticksågen. Ja, så ni hör ju, jag går på minor. Men det hör ju till processen också, tänker jag, att man lär sig ut efter vägen. Ja, häng med. Byggdag 4, jag checkar ut snart.